Hej, jag heter Agnes och bor i Vasastan i Stockholm tillsammans med min man Andreas och vår dotter Klara som snart fyller 3 år. Och vi väntar vårt andra barn. I den här serien kommer ni få följa mig under hela min graviditet. Hej, hej, jag heter Agnes och jag bor i Vasastan med min man Andreas och vår dotter Klara som fyller 3 i november. Och nu är jag i vecka 14 och det som äntligen är härligt är att det börjar synas. Tidigare så har det mest sett ut som jag har ätit för mycket muffins. Så att, här är min lilla mage. Nu kommer den äntligen. Ja, så det är jätteskönt. Jag mår fortfarande super illa. Jag hoppas verkligen att det går över för att jag testar vad som helst känns det som nu. För att det har varit så... Jag jämför ju mycket med min första graviditet, då jag mådde superbra liksom under hela tiden. Men här, med den här graviditeten så känner jag mig också, i och med att jag inte får i mig så mycket mat och mår illa, så blir jag väldigt, väldigt nedstämd, vilket jag tycker är, ja men det är jobbigt. Det går ut över min familj, min dotter, då jag inte typ alls har... liksom samma tålamod som man säkert skulle ha om man mådde toppen. Så att det är lite deppigt tycker jag. Och hoppas verkligen att det går över. Jag ska också testa ett så här tryckband som gör att illamåendet minskar. Och då hoppas jag att det verkligen funkar. Så att alla tips och allt jag kan nu göra för att slippa må så här dåligt gör jag. Hur mycket jag gick upp sist med Klara var runt 14-15 kilo. Jag har ju en så här personlighet som någonstans är lite av en control freak. För att jag såklart inte vill gå upp för mycket. Dels för att det är tungt när man väl bär barnet. Plus att ja, någonstans så tycker jag det verkar ju så sjukt jobbigt att bli av med de här... comfort-kilorna. Alltså, hej, jag äter bullar och glass och bara, jag äter för 2 kilorna. Så att någonstans så har jag ju kontroll. Det finns ju ganska mycket quick fixes efter graviditeten för att få tillbaka sin kropp, liksom. Och jag måste säga att jag är så sjukt trött på mina stora tuttar som också kommer bli ännu större. Ja, jag tänker mycket på det. Inte att jag tänker mycket på det, men... Ja, fan vad härligt det vore med små tuttar igen. Och var gravid tycker... Dels tycker jag att det är super härligt att vara gravid. Och skulle kunna tänka mig att vara det flera gånger. Och vissa, nu så tänker man ju väldigt mycket på den här bebisen. Men jag är ju lite så här knäpp och vill gärna ha en till bebis efter den här bebisen. Så att jag älskar att vara gravid. Jag älskar hur min kropp blir under graviditeten. Jag tycker det är skithärligt att... Ja, men känna sig större liksom i kroppen. Och min man tycker också att det är super mysigt när jag är gravid. Och ja, men framförallt att allt som står ut växer gillar väl min man. Ja, men han tycker det är mysigt. Ja, det enda är väl också att han... han kan oroa sig väldigt mycket för mig, som nu när jag har mått dåligt sådär, så känner han att han inte riktigt kan släppa av och ta del av graviditeten och känna att det är liksom en liten bebis i magen, utan han kan också väldigt ofta, om man tänker på så här jobbiga grejer som att det ska gå hela vägen och sådär. Jag hade ju ett missfall ganska sent för några år sedan i vecka 10. Där vi åkte in på akuten och sådär. Och någonstans in i det sista så ville jag ju såklart att barnet skulle leva och sådär. Men det var inte roligt. För att då,
när jag väl undersöktes då av den här gynekologen så i stort sett så bara kom det jättemycket blod. Och jag vet att min man som satt med och fick se det här, jag tror att det har mycket påverkat liksom, att han inte riktigt kan slappna av i stort sett förrän man har en liten bebis på bröstet. Ja, vi är sjukt glada. Vi är så himla, himla. Vi har verkligen, verkligen sett fram emot en till bebis. Längtat många år. Har ni barn?